Men det här med andra människor, Hanif, att vi lever i ett samhälle tillsammans, 10 miljoner människor i Sverige, andra människor är ju ganska ofta fett störiga, och det leder oss över till nästa ämne. Jag skulle vilja välkomna upp ett antal fler gäster på scen. Sista ämnet ligger väldigt varmt om mitt hjärta. Hur kan vi leva tillsammans? Välkomna upp på scen Ann Heberlein, Galaxia Wallin, Paula Bjäre, Ashkan Fardost, Mustafa Panshiri, Aron Flam, Jens Gaman och Malcolm Cheyune. Är du säker? Ja, okej. Okay. Kom hit, kom hit. Jag tror du får plats i soffan här, Jens. Så... Ja, men sätt dig i soffan, det får plats. Absolut. Tio miljoner människor i Sverige. Vi har på något sätt bestämt oss för att vi ska leva här tillsammans. Hur löser vi det? Jag skulle vilja göra en kort incheckning med alla, där ni får en mening på er bara. Hur löser vi att leva här tillsammans, 10 miljoner människor i Sverige? En kort mening per person. Vi börjar där. Nej, du får ju börja. Ja, montera ner den korporativa staten. Gidra inte med empiri oavsett politisk läggning. Det mångkulturella samhället behöver också en gemensam kultur. Jag tycker om att vara knepig, så jag ställer en motfråga. Måste vi leva bra? För då är det enkelt, och gör vi det redan. Ska vi, eller måste vi leva, om det inte behövs, så lever vi ju redan här. Så ska vi leva bra, så går det ju inte, beror på vilka de är. Så att det går inte att svara på. Jag tror att vi måste sänka kraven. Vi behöver inte tycka om varandra. Det räcker att vi står ut med varandra. Malcolm. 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 En mening. Så den här jävla mobbingen alltså, som jag måste stå ut med. Jag tror vi faktiskt behöver seriöst gå tillbaka och diskutera first principles. För det är någonting som vi i Sverige aldrig riktigt har gjort. Jag tycker vi behöver visa lite mer nyfikenhet och lyssna på varandra. Vi varit där inne i rummet, och jag var lite så här, tittade på hur vi gjorde. Det fanns flera politiker som pratade till exempel om invandrare, och det råkade vara, de pratade till och med om syriska invandrare. Jag är en av dem, så, men ingen pratade med mig, utan de pratade om mig. Så jag tänkte bara, men skulle de inte vinna mer? Och prata med mig samma sak när de pratade om hederskultur och andra saker. Galaxia, så en mening. Ja, vi behöver visa mer jämlikhet på riktigt, lyssna på varandra och vara mer ödmjuka. Men som Anna sa, vi behöver inte gilla varandra, för att vi gillar inte olika. Tack. Jag tror att vi måste göra fler såna här kvällar. Och det vi gör här ikväll, det är historia. Jag tror vi måste kulturellt ändras genom att vi måste vara mer rädda för att göra rätt än att vara rädda för att göra fel. Och det är vad som är fel med vår kultur. Vi är så himla rädda för att göra fel. Tack så mycket. Vad snabbt och smidigt ni skötte det. Producenten sa att det här kommer ju ta 10 minuter, men en eloge till er. Jag vet att ni alla brinner för olika frågor också. Och ibland så handlar det om the battle of ideas. Alltså vad vi tar med oss till bordet och vad som är viktigast att prata om. Så jag tänker att jag lämnar er med det. Vad är absolut viktigast att prata om? Alltså vilken fråga kan ni komma överens om är viktigast för att det här ska funka överhuvudtaget? Så jag kliver av och så ger jag er några minuter.
ingen moderation här. Gott och ont. Malcolm hade rätt. First principles. Konsekvenser. Gör någon mycket. Vad fan? Du hörde ingen på hela internet. Ah, okej, okay. Jag sa Malcolm hade rätt. Vi behöver prata first principles. Vi behöver definiera vad gott och ont är för oss, därför att vi lever i ett land där de flesta verkar tro mer på konsekvensetik än principetik. Och det vore bra om vi hade någon sorts skön blandning, eftersom vi blandar allt annat. Kan ni inte prata om det då? En mening eller två meningar var? Nej. Jag måste bara säga att Aron Flam hade helt rätt när han sa att jag hade rätt. Så jag tänkte spinna vidare på det där. En sekund. Jag tror det är så här att det stora problemet i Sverige är ju att vi håller på att använda massor med termer och ord. Du vet, vi gillar olika, vi vill ha ett mångkulturellt samhälle. Vi har gjort det i typ 20 år. Men om du försöker plocka isär, de flesta som använder ordet typ mångkultur har ju typ aldrig vetat vad det betyder. Och istället har vi haft den här liksom viskningsleken extremt länge på grund av att vi har varit extremt rädda för att ha kvällar som den här där man sitter och håller på och diskuterar saker. Så det får man ta och börja med igen. Ja, men alltså, jag skulle ju typ dissa lite den här kvällen och framförallt just det här samtalet just nu. För att jag tycker det är lite grann av ett typexempel på vad som är fel, fast nu är det kanske andra personer än vad som är vanligt som gör det. Men att på en mening snuttifiera hur ska vi lösa det här? Kom fram till en sak som vi ska prata om, men det klart inte funkar. Det var lite det jag var inne på, men ja, hur kan vi leva 10 miljoner här? Ja, men det gör vi, check. Ska vi leva bra? Vad innebär bra? Bra för mig är en helt annan sak än bra för Hanif, en helt annan sak än bra för dig. Ja, visst, alltså, komplexa frågor kräver komplexa svar, eller hur? Eller så kanske de inte kräver svar på det sättet, eller så kanske vi ska liksom inse att man kanske bör lyssna på de andra och komma ihåg att de behöver något annat, vill något annat och försöka förlika sig med det själv. Men och framförallt alltså, att prata med någon som tycker annorlunda. För nu är det liksom så här, ja men det här är samma slags samtal som det har varit av i 20 år eller 30 år eller 40 år. Men det är en annan grupp, det är fortfarande en åsiktskorridor, det är fortfarande stängt. Jag måste bara få säga att jag tycker att både Aron och Malcolm har fel. Tack. Vi ska inte prata om gott och ont. Vi ska inte blanda in metafysik i det här. För det där gick allting fel. Vi måste bevara den sekulariserade staten. Vi måste tala om rätt och fel. Vad är rättvist? Vad är orättvist? Alltså gott och ont är metafysiska begrepp som inte går att definiera. Lämna dem utanför samhällsdebatten. Tycker jag. Du kan använda rätt och fel som synonymer för min del, men vad jag menar när jag säger att vi ska liksom montera ner den korporativa staten, som kanske inte riktigt hade med just det att göra, det är bara det att vi bråkar om gemensamma resurser. Så ju mindre gemensamma resurser vi har att bråka om... Jag tycker att vi har kommit väldigt långt jämfört med ni som är lite äldre som jag minns svar direkt med Sivert Öholm. Det fanns en tid i det här landet när det var den lägerelden som vi alla samlades kring. Och där satt stackars Anders Tänge ner och skulle... Och så säger Wasp där, vi är satans people. Vi har gått från det till det här. Det tycker jag är väldigt bra. Men alltså, jag köper inte det du säger, Aron, om att... Sure, jag har varit nyliberal, jag också en gång i tiden. Men det... Men här är problemet. Innan du fick lön av allmänna medel. Ja, precis. Exakt. Men här är problemet där att just svensk höger har ju lite av det här Aron-problemet, nämligen att hela tiden är konflikten mellan individ och stat. Det är hela tiden så man utgår ifrån alla sina problem. Men alltså, ta till exempel en tjej som blir hedersförtryckt i sin familj. Du tar inga resurser från mig. Jag delar inte. Det är ingen konflikt mellan individ och stat heller. Det är därför svensk höger är så jäkla vilsen i den här frågan. För allting bygger på att man typ är sur på vad sossarna gjorde på 80-talet mot dem. Det är allt det cirkulerar. Man är helt inkapabel att fundera kring kulturella frågor och normfrågor där staten inte är en part. Och
det klarar svensken inte av att debattera och diskutera. Det är en jävla, det är ingen slump att vi är det enda landet i hela liksom, moderna, liksom, i hela industrialiserade västvärlden som är unika på det sättet att vi har extremt svårt att prata om det här. Vi har extremt problem att tackla det och vi låter de här problemen infekteras och det blir liksom den svenska modellen, nämligen att väl när vi öppnar upp och pratar om det och har en sån här kväll, då är det de facto redan för sent. Och det är den svenska modellen. Det håller jag med om. Men, och där tycker jag ju att Ann har fel. Därför att ska vi ha de diskussionerna så måste vi ju till att börja med veta vilka metafysiska begrepp vi tror på och hur vi definierar dem. Okej, okay, det verkar som att vi har fått en bonusgäst på scen. Vill du presentera dig? Hej. Jättekul att se allihopa. Otroligt intressanta samtal, verkligen. Men det jag känner är fel här, det är att alla ni tycker i princip samma sak. Jag skulle gärna vilja ha någon mer typ vänsterperson här som skulle kunna ha en annan åsikt. För alla er, alla ni här håller varandra om ryggen. Är det någon mer som håller med mig? Ja. Jag tycker verkligen det. Det här är, alltså, och jag säger så här, tro mig, jag håller med både dig, Hanif, och Ganman, Bjäler, även dig, Flam, och framförallt dig, Askanen, va? Ni är grymma, verkligen på alla sätt och vis. Men vad är motståndarna? Vad är den andra sidan? Jag vill gärna veta. Men alltså, kolla. Jag har försökt bedriva en podd nu ganska länge. Okej. Okay. Och den är helt okej. Okay. Men det är fan. Jag lyckas få in så här, neutrala folk. Jag lyckas få dit högerfolk. Det är fan omöjligt att få vänsterfolk att dyka upp på de här grejerna. De har ju sina etablerade kanaler. Och de är helt jävla... De är helt ointresserade och bemöda sig med pöbelmedia och annat. Absolut. De har sina fina liksom, pedestaler de sitter i. Jag måste bemöta det. Hanif, jag håller med dig verkligen. Men det fanns en person här idag. Tro mig, jag håller inte med Jönsson. Men vad gör hon här nu? Hon var väl den enda som höll emot, eller som sa emot er här. Hon skulle på kaffeopera. Ah, okej. Okay. Kan hon fixa listan? Mina vänner, så här är det. Det här är ett samtal vi kommer klara av nu. Det här är ett samtal som vi, precis som Paula påpekar, behöver mer tid för. Vilket var precis poängen med den avslutande delen. Jag håller inte med någon här. För alla sitter här och bara, vi ska hålla på med metafysik, vi ska inte hålla på med metafysik, rätt, fel, ont, whatever. Och säga så här, säg någonting som är mening. Nej, det ska vara djupt och långt, man får inte säga något på en mening. Jag håller inte med någon av er. Allting är baby steps. Om vi inte kan hålla med om att vi inte kan snacka om saker, då är vi helt fucked anyway. Då kan vi skita i metafysik eller whatever vi inte ska prata om. Kan vi bara enas om en sak? Att enda vi inte får förbjuda är, eller den farligaste tanken är att förbjuda tankar för att de ska vara farliga. Kan vi inte bara börja där? Sen kan vi utröna om det ska vara metafysik, ont, gott, whatever the fuck. Men vi behöver inte skriva en bok och ha en blueprint innan vi gör något. Gör någonting för fuck's sake. Sen kan vi skriva ut boken efteråt. Och det får bli de avslutande orden för just det här segmentet, för just den här gången. Tack snälla Aron Flam, Askan Färdos, Mustafa Panshiri, Paula Bjäler, Ann Hebland, Malcolm Shiyune, Galaxia Wallin, Jens Ganman, Hanif Bali, en stor applåd.